skaffa det sånt där internet. Det lät så enkelt visst i butiken, men jag lovar det var inte lätt. Trots att jag lusläste min manual syntes bara bokstäver och tal, tills min lust en gång så het och hal blev allt mera torr. Men då fylldes plötsligt skärmen med en hel massa smaskig barn. Det var något annat, men som ni nog förstår så slog jag genast av. Man var till livrädd för en massa ganska pinsamma betalningskrav. Tills att jag hörde någon som sa någonting om att somligt kostar ingenting. Och då fick detta digitala ringen helt annan knorr. Och då fylldes åter skärmen med en hel massa smaskig porr. Sen satt man klistrad, men kom nu inte här med någon trött kritik. För som man säger, det är nog bra att kolla in all form av ny teknik. Och jag är garanterat snart expert, jag åtminstone på kvinnoskärt. Liksom varje Roffe, Bengt och Bert ifrån söder till norr, som också fyller skärmen med en hel massa smaskig porr. Och det finns säkert info kilovis av en mystisk böld på din grannes gris. Eller hur man får till extra prisen viss typ av borr. Men inget är så festligt som en hel massa smaskig porr. Något som alla borde skaffa hem till sin bostad. Om inte annat så för barnens skull. Det ger mycket mer än att leka kull. Den investeringen kan bli värdefull. En dag i junior, en IT-professor. Vad tror ni det beror på? En hel massa smaskig, en hel massa smaskig, en hel massa smaskig.